Kajsa, kom igen hela vägen nu, jäklar. Bra Mina, det är din igen. Du är bara otur. Bra, lägg ner. Bra, ta fram. Bra, gå Mina. Gå Mina. Gå Mina finns här! Bra Mia, möt bollen. Bra Mina. Mia. Driv ut mot kant. Bra. Har vi. Gå isär. Bra Kajsa. Bra, snyggt. Det är fantastiskt bra pass. Du får bra på det. Bra Kajsa. Bra. Ge den inte. Bra, akta rygg. Kant. In i mål! Lägg ner! Tuva vill ha! Spelbar Vendela! Ta in den i mitten, Tuva! Bra. Bra. Du hinner Mina, du hinner den Mina. Vendela spelbar. Bra Mina. Mina, snyggt. Bra, tar vi varm, skjuter! Bra, skjuter vi! Skjut, målvakt! Uff. Bra Tuva! Bra Tuva! Bra spel tjejer! Varsågod Vendela! Backar! Bra Tuva! Och vi slutar i övermål. Backebo-barnen slutade i mitten av april. Det är alltså Västus som har skrivit den, Backebo-barnen. Vänder hitåt! Bort med den! Bra! Gå dit! De höll på att göra sitt första nickmål. Hur är det? Känner du pigg? Ja. Upp Kajsa! Bra, gå Mina. Bra, gå Mina. Stick. Bra Vendela. Bra Vendela, snyggt. Det är din Mina. Bra, den har vi. Kajsa. Bra. Spelbara nu. Fart. Bra Mina. Snyggt Mina. Bra. Vendela spelbar. Nej. Bra försök. Ja. Spela Tuva. Bra, ta fram den. Vendela spelbar. Gå Mina. Mina vill ha. Bra, skjuter vi. Jajamensan. Det är bra tjejer. Jättefint spel. Hoppa igen. Ni vet att 67% av målen den här matchen har fått här. 67%. Tjejer, håll er varma nu. Det blir vilken skulle ni byta med? Yttra. Ja, jag ska byta med mina. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, Spel bara! På marken! En går på!
igen Olof. Ska in. Ska in. Snabbt då, in, pizza. Ja, inte nej, inte du. Ebba, prata med Bella där att det finns något. Kajsa. Nej. Bra, gå dit, gå dit, gå dit! Nej, det är så. Amanda. Innan stöd tjejer, den har vi Vendla. Ja, fart! Gå upp på målvakt Vendla! Bra Vendela. Snyggt. Bra, ta fram. Vendela, du måste komma ner och möta. Bra. Hem, Kajsa. Fram. Kajsa, kommer ut! Gå, Vendela, spelbar hela tiden. Gå, fart, gör den här. Skjut det. Bra, Bra, ta fram och skjut! Bortre! Nej, så. Bra, Tuva. Ja, bra. Gå. Bra. Står ni i fickan? Bra. Här har vi. Fortsätt med. Ta fram den och skjut Vendla. Spelbar Tuva. Bra, spelbar Louise. Bra, ta fram. Bort till Nelly. Bra. Bra Nelly. Bra. Spelbar Nelly direkt. Ta fram den in i mitten. Gå in i mitten. Ingen som går på dig. Ingen går på. Skjuter vi. Bra. Ja, det är snyggt tjejer. Bra, Peter. Det är sådana nedtagningar vi har varit så mycket där. Ja, bra. Kör tranan om bollen kommer skjuta. Kör vi tranan. Aj. Gå Nelly. Bra. Den har vi. Mina byter med Vendla. Kom igen. Spelbar. Bra. Snyggt. Ja, det är bra tjejer. Mia. Kajsa, du byter med Tuva. Mia byter med Greta. Okej. Hör ni mig?
där. Gå Nelly. Sen har vi. Uff, vad det är synd. Jättefint spelat tjejer! Nelly, hem. Innan stöt kommer till det, vända. Bra, gå dit, upp i rygg. Bra. Det är bra. Fortsätt. Bra, Louise. Kom igen. Jetta, vänta, spel bort. Fyll på nu. Bra. Hjälp henne. Jessica, kom upp. Ut vi. En till. Här. Bra, vända. Bra, fortsätt här på Nelly. Fortsätt. Bra. Åh, det är så snyggt. Fart in och skjut. Bra. Ja, det är synd. Bra Nelly! Det var synd att det- Jättefint spelat Vendla. Bra, det är inte bra. Bra. Gärna. Tuva vill ha den här. Tuva. Skjuter vi. Ja, Nelly. Jobba. Bra Tuva. Vendela, är det bra? Ja, den har vi Nelly. Det är din. Kör bara, fart. Bra. Du själv. Oh, oj. Bra försök. Bra, det är din Nelly. Fyll på Louise. Bra Nelly. Det är den. Tyresös. Backa Louise. Det där! Tuva har. Vad ska jag göra? Varsin sida, Tuva, kolla dit. Bra, kör Tuva. Bra Tuva. Ja, fyll på nu Nelly. Nej, det är fint spelat tjejer. Hem Nelly. Gå Nelly. Bra, fart. Hela vägen Kom igen in. nu. Kom igen. Och så Trampa. skjuter vi Nelly. Hela vägen skjuter vi. Det är bra Nelly. Okej, vi kör. Åh, det är fint. Ja, hela vägen. Gör den här. Greta, kom Mina. Tuva.
Bra kämpat tjejer! Vi kanske inte ska på det här. Hem Nelly, hem Nelly. Bra, gå, fart, nu före. Vendela målvakt. Gör den här. Målvakt! Ja, nu då. Där så. Snyggt Vendela! Din lilla vassla. Äntligen. Nej, ni två petar inte in. Ni märker inte in. Tryck. Ja. Bra. Gå, Nelly. Bra. Hallå. Vad innan du byter med Louise? Bra, Wisse! Tryck. Oops. Bra, ta fram den. Får ni fickan, vända, går. Nej. Gå Nelly. Hela vägen vända, orkar. Hela vägen. Det är alltid man möter dem så. Louise, kom. Mina. Bra, vända, går. Jo, skitjobbigt. Jag tror att Kajsa nickar utan. Inövad variant faktiskt. Mycket bra så att han är lite. Ja, jag vet. Jag är ju stark som Stålmannen. Är ni spelsugna? Va? Är spelsugna? Ja, jag är spelsugna. Men ni måste vila lite på eftermiddagen så ni är starka sen nästa match. Vendela. Bra, bollen mina. På mitten. Bra, Kajsa. Har vi Louise hela vägen? Den har vi. Tar du lugnt? Upp backarna, lyft upp tjejer! Stå inte där nere! Kom nu Chanko! Bra! Kom igen Nelly! Ös på nu! Bortre! Bra! Snacka lugnt! Bra! Bra Mina! Bra! Vänd! Bra! Kom på vägen Louise! Nelly! Bra tjejer!